Nu ska vi låna lite telefoner. Redo. Okej, okay, jag hoppas inte att, att Rönnebeck kommer. Let's go. Boys, vill ni ha lite telefoner? Okej, okay, creepy, men ja. Ja, gärna. Okej, varsågod. Eller mot era. Okej, ett, två, tre. Ha, ja, tack för att jag får 8. Haha. Ha. Nej! Den är helt trasig! I min också! Han har skammat oss. Vi har blivit skammade! Han. Rönnebeck! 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 Ha på då! Men Rönnebeck, vad har hänt med din mössa? Jag ville liksom vara lite trendigare. Nej, för jag sa gång. Jag ville liksom vara lite trendiga, fick glasögon igen. Jag ville liksom vara lite trendigare. Okej. Det var nära att Rönnebeck såg mig. Nu måste jag springa. Men titta, där är han! Allihopa, här kommer eftersnacket. Vad tyckte ni om sketchen helt enkelt? Nice! Comment down below! Comment down below, yes! Men vi tänkte bara säga såhär. Bråket var inte på riktigt! Nej. Hey! Eller kanske inte för alla då. Ja, men vi tänkte bara säga såhär. Ja, like och följa. Följ Olaf och mig på vårt TikTok-konto. Så ja, vi heter Ivan och Olaf 2, utan mellanstånd. Följ också Rio TikTok underscore. Rio underscore TikTok. Alltså vi har ingen liksom. Nej, vi har ingen video. Och vi laddar inte upp något. Nej, men jäkla, nu kommer Oskar också. Det spörar ingen. Nej, det spörar ingen. Nej, jag trodde att det var det är en pytteliten skur. Men i alla fall, tack för att du var, om du fortfarande är kvar. Tack alltså, för att just du kollar. Just du är bäst. Och tack för att du kollar. Snälla prenumerera på oss videos. Vi är våra drömmar är att bli YouTube-stjärnor helt enkelt. Ja. Så hej då Barbie girls och Barbie boys.